10 5 4 3 2 1 kör. I start går det höger här, hinder inåt. Går det höger upp här också, vägbyte. Va? Felpejlat. Lite va? Här har vi den, här går det höger. Vänster och sen har vi höger och där har vi hinder in och här framme. Ja, det går höger här. Då har vi hinder. Går det höger. Här går det höger. Till vänster direkt. Framme har vi bron och då går det vänster genom bron. Ja. Upp, kamp, bra. Och så vänster här. Går det vänster. Vänster till höger. Till vänster, höger, vänster, höger. Till vänster går det här. Ja. Håll i. Det är lite höger till vänster direkt och sen går det höger. Lite vänster till höger. Och sen går det höger. Sen går det lite höger. Förvarning mål, så nu är det vänstern här i målsvängen. Bra, hur kändes det?